Kemtvätt. Hejsan! Välkommen! Vad kan jag hjälpa dig med idag? Hej! Jag har några saker som behöver lämnas in på kemtvätt. Det är en vinterkappa, en kostym till min man och en festklänning. Absolut. Låt oss titta på dem. Vi kan börja med kappan. Vilket material är den gjord av? Det är en ullblandning, tror jag. Här är den. Den har fått några fläckar ner till, förmodligen från vägsalt och smuts nu under vintern. Ja, 80% ull. Det är inga problem. Vi kör den i en skonsam kemtvätt så att fibrerna inte skadas. Och kostymen? Här är den. Kavaj och byxor. Den är i 100% tunn ull, så den behöver nog en ordentlig uppfräschning och pressning. Min man använde den på ett bröllop nyligen, så den har lite rynkor bakom knäna och på ärmarna. Ja, jag ser. Vi ångpressar alltid kostymer så de får tillbaka sin ursprungliga form. Det ingår i priset för kostymtvätt. Men sen var det klänningen. Oj, den var speciell. Ja, det är min ögonsten. Som du ser är den täckt av små pärlor och broderier. Jag är väldigt orolig för att pärlorna ska lossna eller smälta av kemikalierna. Går den ens att tvätta? Det här är ett hantverk. Det står Professional Dry Clean Only på lappen. Men med såna här pärlor måste vi vara extremt försiktiga. Vi brukar använda en metod som kallas handtvättkem, eller så täcker vi hela klänningen i ett speciellt skyddsnät. Är pärlorna limmade eller fastsydda? De är fastsydda för hand. Jag har en extra påse med pärlor hemma om det skulle hända något, men jag ser helst att de sitter kvar. Vad tror du om risken? Vi har stor erfarenhet av festklänningar och brudklänningar. Vi tvättar den separat i en maskin med mycket låg temperatur och kortare program. Jag kan dock inte ge 100% garanti på att inte en enda pärla lossnar. Men vi gör vårt yttersta. Vill du att vi går vidare med den? Ja, jag litar på er. Den behöver verkligen bli ren inför en middag nästa månad. Vad landar hela kalaset på? Låt se. En vinterkappa är 250 kronor. En tvådelad kostym är 350 kronor. Och festklänningen med pärlor räknas som specialtvätt på grund av arbetet, så den kostar 600 kronor. Totalt blir det 1200 kronor. Det var ganska dyrt för klänningen, men jag förstår att det kräver extra tid. När kan jag hämta allt? Eftersom klänningen tar lite längre tid att torka och inspekteras efteråt, så skulle jag säga om en vecka. Idag är det tisdag, så nästa onsdag efter klockan 15.00 går det bra. Passar det dig? Det blir perfekt. Kan jag få ett kvitto eller ett inlämningsbevis? Självklart. Jag behöver bara ditt namn och telefonnummer först. Mitt namn är Anna Berg och numret är 070 123 4567. Tack Anna. Här är ditt inlämningsbevis. Du får ett sms när allt är klart att hämtas. Vi tar betalt vid uthämtning, eller vill du betala nu? Jag betalar när jag hämtar, tack. Då vet jag att allt har gått bra med pärlorna. Det förstår jag helt och hållet. Vi ses nästa vecka. Tack så mycket, vi ses då. Hej då! Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Kemtvätt. Hejsan! Välkommen! Vad kan jag hjälpa dig med idag? Hej! Jag har några saker som behöver lämnas in på kemtvätt. Det är en vinterkappa, en kostym till min man och en festklänning. Absolut. Låt oss titta på dem. Vi kan börja med kappan. Vilket material är den gjord av? Det är en ullblandning, tror jag. Här är den. Den har fått några fläckar ner till, förmodligen från vägsalt och smuts nu under vintern. Ja, 80% ull. Det är inga problem. Vi kör den i en skonsam kemtvätt så att fibrerna inte skadas. Och kostymen? Här är den.
kavaj och byxor. Den är i 100% tunn ull, så den behöver nog en ordentlig uppfräschning och pressning. Min man använde den på ett bröllop nyligen, så den har lite rynkor bakom knäna och på ärmarna. Ja, jag ser. Vi ångpressar alltid kostymer så de får tillbaka sin ursprungliga form. Det ingår i priset för kostymtvätt. Men sen var det klänningen. Oj, den var speciell. Ja, det är min ögonsten. Som du ser är den täckt av små pärlor och broderier. Jag är väldigt orolig för att pärlorna ska lossna eller smälta av kemikalierna. Går den ens att tvätta? Det här är ett hantverk. Det står Professional Dry Clean Only på lappen. Men med såna här pärlor måste vi vara extremt försiktiga. Vi brukar använda en metod som kallas handtvättkem, eller så täcker vi hela klänningen i ett speciellt skyddsnät. Är pärlorna limmade eller fastsydda? De är fastsydda för hand. Jag har en extra påse med pärlor hemma om det skulle hända något, men jag ser helst att de sitter kvar. Vad tror du om risken? Vi har stor erfarenhet av festklänningar och brudklänningar. Vi tvättar den separat i en maskin med mycket låg temperatur och kortare program. Jag kan dock inte ge 100% garanti på att inte en enda pärla lossnar, men vi gör vårt yttersta. Vill du att vi går vidare med den? Ja, jag litar på er. Den behöver verkligen bli ren inför en middag nästa månad. Vad landar hela kalaset på? Låt se. En vinterkappa är 250 kronor. En tvådelad kostym är 350 kronor. Och festklänningen med pärlor räknas som specialtvätt på grund av arbetet, så den kostar 600 kronor. Totalt blir det 1200 kronor. Det var ganska dyrt för klänningen, men jag förstår att det kräver extra tid. När kan jag hämta allt? Eftersom klänningen tar lite längre tid att torka och inspekteras efteråt, så skulle jag säga om en vecka. Idag är det tisdag, så nästa onsdag efter klockan 15.00 går det bra. Passar det dig? Det blir perfekt. Kan jag få ett kvitto eller ett inlämningsbevis? Självklart. Jag behöver bara ditt namn och telefonnummer först. Mitt namn är Anna Berg och numret är 070 123 4567. Tack Anna. Här är ditt inlämningsbevis. Du får ett sms när allt är klart att hämtas. Vi tar betalt vid uthämtning, eller vill du betala nu? Jag betalar när jag hämtar, tack. Då vet jag att allt har gått bra med pärlorna. Det förstår jag helt och hållet. Vi ses nästa vecka. Tack så mycket, vi ses då. Hej då! Innan ni lämnar oss idag vill jag bara tipsa dig om att du kan gå in på alfrasvenska.se och göra ett gratis nivåtest för att se hur bra din svenska är. Jag lägger länken till hemsidan här under videon så att du enkelt kan hitta till testen.